So what do we have here? We have a 1 Series again. A BMW 1 Series not stopping for police. Thanks to Efterföljande Sverige, we found the clip. And it kind of reminds me about this previous clip where from the mid of Sweden, where this silver 1 Series continues to drive for 20 minutes and drives off when he's chased. The difference here is that in this clip, this 1 Series drive over 2 spike strips. I believe the second spike strip stops him, and what's impressive is from what speed he drives over that spike strip. It is at over 120 miles per hour, well over 200 kilometers per hour. And you cannot just fishtail a car at 200 kilometers per hour. It will be a rollover and a serious risk of death. So that was really a clean stop. And as with the silver 1 Series, this driver was also driving under the influence of drugs. And you kind of see the same behavior, using the turn signal for no reason. I mean, when you're chased by police at 200 kilometers per hour, you don't use your turn signal. So if you're a passenger, try to get the driver to stop and then grab the keys, because your senses are not functioning correctly. So here it's several months in jail, driving under the influence, gross negligence in traffic, etc. So it's not worth it. Anyway, comment below what you think and see the conclusions in the end. And be safe out there. En vit BMW kapp. Jajamän. Tillsammans med 90. Du kan lägga på 95 någon också. Absolut. Men helvete, fortsätta. Blinkar lite på mig här. Se vad han kör av. Ja, men förbi. Låt han köra först. Kör på. Kör efter det här. Han kommer bakom dig. Ja.
220 km/h för kännedom. Hastighet 220 kom. Ja. Kör Norrköping, vi passerar Härbeta i detta nu. Passerar Härbeta, 225 km/h kom. Fyra nollor på 1920 Norrköping. Okej. 4 till Malmö. Bra. 4-0, beslut spikmatta kom. Det här ger du bekräftelsen mig vänta. Vilket var rätt nummer? Vänta, skit om. Spikmatta vinner. 950. Lite 00 anmäler på BMW. Och lite avstånd en person så att den inte tuggbromsar. Men så att vi får med honom. Ni ska vinna och kan du respektera vilken person. Okej, 1-3-0. Det kör vi. Du kan lägga dig i omkörning om du vill. Vad sa du? Ja, lägg dig här. Tack för den. Ja, det är de bakom här. Ja, men det är hundbilen. 93 manna då. 95-10 på leden. Och vi har radioförbud till 95-10 på leden. Och Norrköping försöker få ut spikmatten så bort sen. 95-10, då passerar vi Klinga. 220 km/h. Vi har passerat Klinga norrgående. Kom. Vi tappar på bron där vi fick tomkapp. Ja, det måste vara strömmen i höger efter på. Efter insatt. Ingenstans. Jag ska få spikmatta in fram till 240. Och 20 kommer in på innan. Och så 9839. Norsholm det gäller. Bilar passerar Norsholm. Jag har slagit av på takten lite känns det. 41, 93, 20 anmäls på kanal. Sten söder om Nyköping, E4.
att vi får det. För kännedom så försökte vi stoppa bilen förut. Det körde in i vägkanten och sen drog den. 4 personer i bilen. 4 personer i bilen. Ja.
mycket bra. Repetera. Har det träff? Spikmatta. Upp. Uppfattat. Fortsatt 210 km/h. Och 9400 känner de har ytterligare hundar på väg upp ifrån det här ärendet. Det gör det klart. Vi går av. Geto. Hjärstansa.